det där gick fort. Men ingenting kommer gå lika fort som det vi ska titta på idag. Det kommer att gå undan. Så spänn fast era säkerhetsbälten. Så tar vi och kollar på det här. Tumma upp den här videon, prenumerera om ni är nya så vi når 121 000 prenumeranter. Första klippet, det är faktiskt svenskar som man kommer att höra på rösterna. Som åker en karusell som man snurrar själv. Jag tror ni säkert har åkt något sånt någon gång. Och de snurrar lite för fort och det slutar inte bra. Kolla på det här. Nu går det undan. Fick du på bil? Oh my god! Oh my god! Fick du på bil? Jag vet inte vart det där var. Det kanske var Gröna Lund. Fast nej, jag tror inte de har såna där ankor. Jag vet inte vart det var, men man hörde ju att det var svenskar som snurrade alldeles för fort och tog sönder karusellen. Men de klarade sig hur bra som helst, så det är helt lugnt. Vi kör en liten snabb repris på det där. Nu går det undan. Nästa karusell nu, som ni ser på bilden. Det här kommer vara sjukt. Den åker i typ 100 km på typ 2 sekunder. Men innan vi slår på det här klippet så måste jag tacka dagens sponsor som är Ulefone Armor 11. Jag gjorde ett samarbete med dem för några månader sedan. Med deras Ulefone Armor 9 tror jag det var. Ja, det var det. Men nu har de släppt Ulefone Armor 11. Så, den ska vi ta en titt på idag. Det här är då Ulefone Armor 11. Och den här telefonen har 5 bakre kameror som ni ser. Huvudkameran har 48 megapixlar. Och även en 20 megapixel night vision kamera som sitter bredvid. Och den har mycket annat. Jag kommer att lämna en länk högst upp i beskrivningen. Där ni kan läsa mer om kameran och telefonen om ni vill det. Den här telefonen har 5200 mAh i sitt batteri. Och om man jämför det med min iPhone 12 Pro som har väldigt bra batteri tycker jag. Alltså väldigt bra. Den har 2815 mAh i sitt batteri. 2815. Och den här har 5200. Det är faktiskt riktigt bra gjort. Jag kommer typ aldrig behöva ladda den här. Men om jag behöver det, vilket jag såklart kommer att behöva göra förr eller senare, då får man med en trådlös laddning. Vilket är supersmart och superbra. Och den har en 6,1 inch skärm, vilket är väldigt mycket skärm. Om jag jämför med min iPhone 12 Pro så ser ni skillnaden här. Den är lite större. Och självklart så har den nya 5G som ni ser precis här. Det står 5G där. Telefonen har 8 GB RAM tillsammans med 256 GB utrymme. Vilket räcker gott och väl för mig, så det är superbra. Som ni såg så är den väldigt vattentålig. Den är väldigt droppsäker också, vilket är ett stort plus. Men som sagt, om ni vill läsa mer om telefonen och se alla specifikationer och allting, länk högst upp i beskrivningen. Klicka där och läs. Känner ni någon som behöver en ny telefon som är billigare än en iPhone och håller extremt mycket mer, har mycket bättre batteritid och många fler saker, visa då den här telefonen för dem och berätta om den, för att tummen upp på den. Så tack till Ulefone som sponsrade dagens video. Nu tar vi och kollar på den här sjuka karusellen som går extremt snabbt. Om ni inte gillar karuseller som går fort så kolla bort. Men vi rullar klippet. Såg ni hur snabbt den där fick upp farten? Det är helt sjukt. Det tar inte ens 2 sekunder typ så är den uppe i, vad kan det vara, 80, 90, kanske 100 km i timmen om inte mer till och med. Sitta i den där utan liksom rutor och tak som i en bil och det bara blåser massor. Fatta det trycket liksom, man bara skjuts bak i sätet så här och så går det hur fort som helst. Alltså, jag måste få åka det där. Vi kollar på den där starten igen bara, hur snabbt det gick.
Ja, det där hade jag velat åka. Oh, jag älskar ju såna här karuseller. Kommentera här nere om man kan kommentera. Förhoppningsvis kan man göra det idag. Hade ni vågat åka den som vi precis tittade på? Som startade hur snabbt som helst? Jag skriver ja på det. Jag hade lätt åkt det. Kommentera om ni hade vågat. Och nu ska vi kolla på en som är... Den här är hemsk. De hade tur. De har tur att de lever idag, kan jag säga. Vi rullar klippet. D-man, drop a beat. Det gick sönder precis innan de skulle skjutas upp. Det var en sån här katapultkarusell, ni vet. Man flyger upp. Ja. Om de hade skjutits upp och så hade den gått sönder precis då, då hade de ju flygit bort åt sidan och jag vill inte veta vad som hade hänt med dem då. Vilken tur de har att den gick sönder precis innan de skulle skjutas upp. Okej, nu kommer ett ganska långt klipp. Det här är typ hela liksom berg-och-dalbanan som vi ska titta på. Det är ganska långt det här klippet, men vi tar och rullar det. För det går väldigt fort, det ser jag. Och det är nice att titta på, så vi kollar. Jag tror nog att den där karusellen gick i... Jag skulle gissa på 100 km i timmen någonstans. Och hon som satt till vänster, hon var ju inte gammal. Hon var inte gammal. Jag kanske gissar på att hon var typ så här 10 år gammal. Det där måste vara bland det roligaste att få åka. Jag vill bara åka sånt där nu. Okej, så den här vi ska titta på nu är också typ en sån här slingshot, tror jag det heter. De skjuts upp i luften. Men i den här kan man sitta tre. Så om man har två kompisar, vilket jag inte har... Nej, men om man har två kompisar så kan man ju sätta sig alla tre och åka den här. Sjukt kul. Det hade jag lätt velat göra om jag hade haft två kompisar. Här skjuts de upp i luften och killen i mitten, han är ganska feg. Han tycker inte om det här. Han tycker det är jätteläskigt. Så vi kollar och ser hans reaktion. Okej, så här har han alltså svimmat som ni ser. Och det är väldigt vanligt har jag märkt att på såna här karuseller så svimmar man för att man... Jag vet inte varför. Jag vet inte. Jag kan inte förklara det. Om det är någon som vet varför man alltid svimmar på såna där, kommentera det. Men i alla fall, nu ska vi se när han blir väckt av sina kompisar. Av någon anledning så var han väldigt lugn när han vaknade. Jag trodde han skulle få panik och bara, vart är jag? Vad gör jag? Han satt där bara helt lugnt och typ, jag tror han fortfarande var lite halvt svimmad typ. Jag vet inte. Men sista klippet nu, det är återigen en berg- och dalbana. Men den här vet jag inte om den, jag tror inte den går lika fort som de andra. Men jag hade lätt velat åka den här. Jag vill åka allt i den här videon förutom den som gick sönder. Och där hade jag inte velat sitta. Men vi kollar på den här berg- och dalbanan och ser hur den är.
que la otra es esa de allá que va subiendo. Siempre las manos. Om det är någon som vet vart det här är någonstans, kommentera, för att jag ser att det är andra ännu roligare berg-och-dalbanor som är bredvid den här. Det är typ värsta parken med massor berg-och-dalbanor. Jag kan betala hur mycket pengar som helst bara jag får åka till den här platsen och åka allt det här. Men vi tar och avslutar videon här. Tack till Ulefone som sponsrar dagens video med deras nya kraftfulla mobil. Känner ni någon som behöver en ny telefon? Tipsa om den här eller visa om den här videon när jag berättar om det. Men ja, jag har inte så mycket mer att säga faktiskt. Så vi hörs. Ni får bäst tumma upp den här videon nu och prenumerera om ni är nya och länka kanalen till en kompis. Så blir jag skitglad. Men gör allt sånt så blir det asbra. Vi hörs i nästa video, gör vi. Ha det bäst. Hej då.